Det känns bra. Riktigt bra att och kul samtidigt att kunna skriva på en kontrakt med Elfsborg. En stor chans för dig? Ja, det är det. Ja, det är bara att ta chansen och försöka visa upp mig och försöka ta plats i laget och bidra till Elfsborg-familjen, eller ska man säga, lite så. Du har ju spelat i Elfsborg sedan 14 år. Och vad känner du för föreningen? Sedan 14 års ålder ska jag säga. Alltså, Elfsborg är en riktigt bra förening. Alltså, tänka på tränarna, truppen och spelarna som är väldigt snälla och allt som hjälper mycket också. Och det var kul. Du har klivit upp då till A-laget. Hur har första tiden varit? Alltså, det är mycket skillnader från juniorlaget, för det är mycket bra spelare man möter nu. Det är också spelare med mycket kunskap. Och ja, man läser mycket av dem. Känns som rätt steg, eller? Ja, det är det. Var A-lagsdebut i träningsmatchen mot BK Häcken då, så målskytt direkt där, och där fick vi ju se lite speed också från dig. Vad kan du säga om den matchen? Ja, som sagt, det var ganska stort. Eller det var stort, det var inte ganska, det var stort. Det var min första seniormatch, om man kan säga så. Och jag fick chansen att starta den matchen. Som tränare sa till mig, satsa på defensiven resten av året. Så ja, försöka jobba som man sa, och det blev som det blev. Ja, vi måste ju prata om målet givetvis. Du vann ju en duell, en kvick duell. Vad säger du om det? Ja, jag fick en jättefin boll av Sivet, om man säger så. Så det var bara att löpa igenom och hålla undan försvar. Ja, ta chansen och sätta bara foten, och det blev mål. Där fick vi se lite av din spelstil då. Otroligt snabb, får vi säga. Vad kan du säga mer? Det är en gåva från Gud, ska jag säga. Oj, jag går undan. Apropå tempo, ja. Jösses, vilket tempo! Utmana. Jag är ganska fin teknik har jag. Och mycket kreativ är jag också. 2020, säsongen närmar sig snart. Vad säger du inför säsongen? Det kommer att bli spännande faktiskt, tycker jag. Alltså, i laget, alla vill ha något. Det känns som alla vill bidra till laget. Det hjälper till att det året ska bli så bra som möjligt. Så jag vill också vara en av dem som med mina kvaliteter och bidra till laget och försöka vinna några matcher och få, kanske varför inte, stått plats i laget. Tack så mycket.